Nordnet Global Index 125. Ett fondsparande med hävstång. Vad innebär det? Hur funkar det och vem passar det här för? Jag förklarar. Nordnet Global Index 125 är precis som det låter. En globalfond plus hävstång. En globalfond innebär att man investerar runt om i hela världen. 70% är dock USA. Så brukar det vara i globalfonder. USA är en jätteekonomi. Men sen har du Europa, Japan, Storbritannien. Ni fattar. Och så har vi massa olika branscher. Här har vi teknik, finans, sjukvård, konsumentvaror. Många branscher, många geografier. Väl diversifierat. Men Nordnet Global Index 125 var inte bara en globalfond, utan en globalfond med hävstång. Och så här funkar hävstång. Säg att vi har ett världsindex och vi har en produkt som har hävstång som är åtta gånger världsindexet. Det här är alltså hävstång 8. När börsen går upp 10% så gör det att med hävstångsprodukten är vi upp 80%. Och det här är helt fantastiskt. Bara att börsen går upp 10% så tjänar vi 80%. Men det finns en nackdel. Vad händer när börsen går ner 10%? Jo, då går vi ner 80% också. Så det är både väldigt bra och väldigt dåligt samtidigt. Och det här är väldigt slaget för att hävstången är 8. Men tänk om man kunde ha en hävstång som inte var 8, men lite hävstången. då typ 1,25. Och tycker du att 1,25 låter bekant så är det ju för att fonden heter ju Nordnet Global Index 125. 125 står ju för att den har 1,25 i hävstång. Och kollar vi hur det blir med 1,25 i hävstång så blir det mycket rimligare. Nu blir det 12,5% upp när börsen är 10% upp och 12,5% ner när börsen är 10% ner. För att hävstång ska vara möjligt så att det blir så här, då måste fonden belåna sig och därför kommer det tillkomma en räntekostnad som sker automatiskt i fonden. Och utöver det har själva fonden 0,4% i avgift. Sen är inte hävstången alltid exakt 1,25. Ibland blir den lite mer, ibland lite mindre. Varje månad ställer fonden om sig dock så det blir exakt 1,25. Så resultaten är inte exakta här, utan på ett ungefär. Och hur hade det då blivit om man hade haft 1,25 i hävstång och investerat mot ett globalt index? Jo, men då hade det sett ut så här. Det rosa är det globala indexet och det blåa är hur det hade gått med lite hävstång. Så när det går dåligt går det extra dåligt på den här med hävstång. Men när det går bra går det extra bra och över tid har den överpresterat. Och här ska jag sägas ingår räntekostnaderna. Men du kanske tänker, om det här är så fantastiskt med hävstång, hur kommer det sig då att ingen kommit på det här tidigare? Faktum är dock att det är väldigt många som gått på det här tidigare och miljontals svenskar använder knepet med hävstång utan att de vet om det. Genom att de investerar sin premiepension via AP7 Sofa. Och det är den här blå linjen som har klart överpresterat den vita linjen som är de privata fonderna. Och vilken hävstång har man då normalt i AP7 Sofa Aktiefond? Jo, 1,25 vilket är samma som i Nordnet Global Index 125. Faktum är att hela fonden är ju inspirerad av AP7 Sofa. Skillnaden är bara att nu kan du inte ha den typen av fond bara i premiepensionen utan kan ha det privat, till exempel i en ISK. För att summera, Nordnet Global Index 125 passar dig som tror att börsen går upp över tid, kan vara väldigt långsiktig, vill ha lite hävstång i sitt sparande, men inte till en fondavgift högre än 0,4%. Fonden hittar du på nordnet.se och i appen. Lycka till!